Bandet rullar, panna speaking. En del tror att jag bara äter kurv. Det är fel. Ladies and germs, Allégrillen i Karlstad. Otroligt många av er som tittar på den här kanalen har tips om att jag ska åka hit. För det här ser ut som ett litet hak, men här levererar de burgare med kött från Kils slakteri. Alltså som närproducerat ko, biff, du kan komma. Vi går in och testar. Åh, vad fin. Ladies and germs, bandet rullar. Jag har fått ett nytt kamerastativ. Och jag står här nu då på Allégrillen i Råtorp i Karlstad. Här är det nästan så jag når från väg till väg. 3,5 meter. Gånger 10 kanske. Frukterna är populärt tydligen. De gör hamburgare på... Ja, det är Smashburger från Kils slakteri. Det är närproducerat. Inte bara i Kil utan runt omkring här i Värmland. Så det blir spännande. Vi kan kolla lite här. Svartpeppar, barbecue, chipotle dressing. Och dressingen gör hon själv här. Hon tycker att dressingen är roligast. Så vi får se om början också blir bra. Lök, stekt lök, stekt paprika, smält ost. Vi tar ett litet dressingtest. Tydlig, väldigt tydlig chipotle. Det som inte vet vad det är ju en rökig chili. Mycket upp till smak. Det här då. Barbecue dressing. Klassisk barbecue smak. Vitt. Smakar. Osäker. Var god. Vitlök. Kanske. Vitlök, jag har ju nästan det på tandbörsten så jag känner inte vitlök för det, men det är väldigt bra. Svartpeppar. Rejält. Jag är så glad i svartpeppar så jag har det på en sockervadd. Oj, den var goda. Den borde jag prova. Så vi är med här. Svartkopp, bea. Ja, det får man. Svartpepparen är så stark i så att jag känner nästan inte annan. Men det här var godast. Number one. Det är ingen skräll att jag tycker det. Jag har svartpeppar på allt. Jag var tvungen att hålla igen nu. Jag var tvungen att äta lite. Jag har ett litet dipptest. För att inte äta. Början för snabbt. Början för snabbt. Jag vill inte säga för mycket, men det är i alla fall den bästa burgaren jag åt i år.
Idag är det 6 januari och den första burgaren jag äter tror jag. Men ruskigt bra. Ja, nu är jag nära slutet. Jag tycker det är tråkigt att det är så nära slutet. Nu får man ta för lite burgare. Allégrillen, Konsum, Råtorp. Allégrillen, Råtorp, Karlstad. Fruktansvärt bra, toppbetyg. Jag kan inte sätta 1-5 just här och nu, för det är det första stället eller andra stället som jag testar i Värmland. Men jag kan varmt rekommendera det. Fruktansvärt gott. Det är som att göra, här mal de i köttet själva. Köper det ifrån, jag sa fel i starten, jag sa Kils slakteri. Men de har någonting som heter, de hämtar sina råvaror ifrån Värmlands skafferi. Jag lämnar en länk i beskrivningen. De säljer honung och de säljer kött. Och ja. Tänk själva, vad har man i ett skafferi? Det finns Värmlands skafferi. Jag lämnar länk till Värmlands skafferi och till den här grillen, Allégrillen Råtorp. Fantastiskt bra. Hoppas att ni åker hit och äter. Det är värt omvägen. Bandet rullar, Panda speaking. Nästa besök kommer att vara här på Downstairs i Arvika. Där gör de tydligen jävligt bra hamburgare. Det blir spännande. Pass på att prenumerera på kanalen så att du inte missar det.